fuckar upp ISIS, vi har det här free. Easy game. Vi har character... Nej, men jag hoppas att du wobblar varje gång du får grabba så. Kolla på den här då. Det här är min freshly made fix. Är vi klara? Ja, vi är klara. Kan vi flytta bort bordet bara? Så att man kan ha min plats att slå sig på. Ja, just det. Put the Pia Team Grape. Ja, det är, jag vet inte. Det är lite... Okej. Okay. Det är bättre. Det blev redan. Det blev det. Oh! Nej! Okej, okay, ta det jävligt försiktigt. Put the Pia Team Grape och Bull Climbers är Team Isia. Men det, alltså Isia spelar inte nu, utan det är Bull Climbers. Okej, okay, vilken sladd är det som fuckar? Det är den här som dras. Okej, okay, så. Är det tillräckligt långt fram? Ja. Ja, den lyser rött nu. Är put Team Grape rött? Och... Bull Climbers. Ja, ja. Okej, okay. Let's go Bull Climbers! Hello! Team Grape. Grape! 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 Oh, grape! Grape. Fast det står ju Great P. Ja, men... alltså, det går inte att skriva det på fyra bokstäver. Ifrågasätt inte. Det står Grape. Så ja. Bra. Let's go Putt. Putta honom Putte. Det här är Bull Climbers Revenge för PC alltså. Bull Climbers. Nej. Oh, let's go. Han är näst bästa i scenen i Göteborg. Han är den bästa. Han har sett mig fight it down. Bra. Let's go Putt. Åh, så snyggt. Nice F smash. Fokusera på att spränga honom. Taunt också, det är bra. Det är bra, fortsätt taunt. Putte faller inte för taunt. Nej. Jo, så är det ju Bullcrime för insane. Bullcrime är så bra att han kan göra desync taunt också. Ey, det är snow. Ja, F-smashes. Nana doesn't care. Yeah. Oh, let's go. Up tilt. Oh, nice. Ja, så ja. Oh. Jävlar. Så jävla bra så putter. Ja. Woo! Reverse. Tänk dig hur illa Nima kommer må i ifall han förlorar mot PTP. Just think about it. Om. När. Om. När. Ja, eller hur? Ja, det här är för inställning. Let's go! Nej. Nej! Det kommer inte att hända. Bull Climbers är bra alltså. Bull Climbers är för bra. Bull Climbers är fraud climbers. Eller hur? De kan inte ens wobbla. Fraud climbers. Vad händer med den här Smash Pepsino igen? Where is he dead? Landar. Det där var... Kom igen, Putt! Så är Putt! Best recovery! Let's go! Det är okej. Bull Climbers got this alltså. Put the boy! Jag hela mitt cheerar i... Ja, det är bra. Det där var ju gulligt ju. Okej. Jag tror att han är cool. Visa honom hur det går till, Peter. F-smash en annan. Oh, det är en wobble kvar alltså. Du glömmer att Bull Climbers inte kan wobbla. Att den här är fraud. Alltså... Jag inledde sättet med wobble. Ja, första vaktsekunden alltså. Absolut första som hände totalt. Du missade 100% av dina wobbles mot... Let's go Bull! Okay. Okej, okay, Ice Climbers. Vad har vi för karaktärer? Vi har... Alla våra karaktärer counter Ice Climbers. Alla mina gubbar. Nej, okay. Seriöst, hela vårat roster. Men du måste ha valt en gubbe sen innan, du kan inte bara välja en. Nej, det måste man inte. Har ni valt den? Man måste inte välja karaktär. Jo, det måste man. Om man ska välja. Käft. Ni har rätt. Man fastnar. Nej, ni har rätt. Ja, du fastnar. När man har pickat, man får välja vilken karaktär man än vill. Man måste inte säga det innan crew battle börjar. Men när man väl har valt karaktär i crew battle så måste man ha fast vid den. Nej, det är inte alls så. Jag tror att man måste välja i förväg. Ja, för annars kan man kanske vilka karaktärer. Det är ju därför man... Man fastställer den, annars man kan inte picka hur som helst. Det är inte så. Man kan inte picka bara med personen. Så vi bestämde CF för dig? Precis, alltså såhär, i så fall är det ju CF som är det logiska på mig. Ja, vi bestämde CF för dig. Okej, vet du vad? Men det är det jag menar, hela vårt roster kan vara Isis. Är det dags? Japp. Yep. Alltså, Norrland har inte experience att... Byt namnet på det. Eller ska vi bara skriva crew 1 och crew 2? Ja, vi kan bara skriva Isan och Grape. Ja, Nima Grape. Ja, skriv... Vadå? Ja, i stället för Bull Climbers. Nej, Bull Climbers och Grape. Nej, teamet heter inte Bull Climbers.
Grape. Och vi heter visst Bull Climbers. Luck. Frågan är vad... Ja, jag fixar det. Om man voltar på Game of Watch så säger han att... Fast är det inte bättre att bara ha namnen på dem? Nej. Inte bättre bara ha namnen på dem typ. Nej, det är lättare. Men ändra bara till... Eller ja, så här är det bra. Eller skriva Isian. Men ska vi inte... Okej. Ja, men det är Grape. Ja, men alltså jag menar, det är team. Ja. Skriv team för det i så fall. Ja, det tar för mycket plats. Jag brukar gilla Dreamland faktiskt. Play vilken one. Och så trycker du på Play one där uppe. Nej, där uppe. Let's go, team Grape. Alltså, ja. Sen nu, och sen så, ja. Kan okay. Ja, vi ska ju räkna ner, det är ju så det här. Tre! Nej, vänta. Ja. Tre, två, ett, kör! Spring de Bull Climbers! Oh my... Alltså... Fraud Climbers. Jävlar, man stampar! In action. Den här matchupen är ju inte den bästa. Alltså... Ni tror att eran Bull hade något kommande? Jag vill ju bara säga... Jag tar ett socker, vi är nöjda. Han kan ta ett stopp. Alltså... Det är manlig serie. Ja, alltså... Så ja, let's go. Oh, taunt! Demoralize him! Ja, alltså, let him get back. I don't mind, alltså. Vi behöver inga edge guards. Vi tar dem. Ja, ni behöver dem. Och shield drops. Oh. Så snabb. Oh. Alltså. Bra dodge. Oh! Oh! Han bara... Nej! Oh! Ja. Oh! Vilken saftig kille. Det är okej, alltså. Jag älskar den där stompdöda. Det är det saftigaste killen i spelet. I don't know, alltså. Norrland XX, more like Skismatron. Det är en diss eller en kopp. Skismatron alltså, more like Shitmatron alltså. Wow! Nej. After this set will be called Norrland XXX. Wow. Oh, bra. Oh, I don't know. Alltså, det, nu kommer ju Wobben också, så... Jag vet inte vad sån, men... Kolla på honom. Tror ni man kan göra något? Han är jävla... Lite wobbla när man inte har sin nana. Alltså... Vi kan är wobbla. CF också warming. Oh! Spacey. Ett stock till Nima! Bull Climbers, jag menar! Kom igen! A bull! Åh, vilken gullig uppsmash! Oh, jävlar. Det skiftas både Bull Climbers och Isian heter Nima. Wow. Bull Climbers har inget namn. Han är en entity. Falcon punch. Falcon punch. Nej. Okej. Så nu är det 15. 15 16. Finns någon kvar där? Bosat next. Oj. Bra jobbat Bull Climbers. Tack så mycket. Vem CF? Ja. In with the boy. Falco. Det är jävla Bull Climbers, ni borde teama med någon. Det är självklart. Nästa namn står det. Kommer med två doser. Nej, men det var bra. Du fick ett slott. Nej, jag skulle fått en till. Alltså. Det var dåligt. Den sista. Nej, kolla nu. Ah, nu blir det choke leva. Nej, det är choke leva. Det är forstock. Det är forstock på G. Nu är han freed up han här. Tre Fredrik alltid choke. Nej, han kommer inte choke, inte i teams eller cruise. Alltså. Let's go. Fredrik kan inte power on sen ju nå alltså. Let's go deliver. The die boy. Man vet att han inte har en chans. Det är Dileva på FD med... Okej, okay, så räknar vi ner. 3, 2, 1, kör! Okay. Ja, just det, vi är lite efter. Men nej, det är typ ingen Dileva. Nej, okej. Oh! Get him! Toss that! N-word. Oh, nice.
Den klassiska rullshinen, det är det Great gör med sin fancomic. Let's go, Deliv. We all believe in you, and we love you. Ja. Lugnt. Nej! Så ja! Det är lugnt, det är lugnt. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Det står lika nu, det är det. Det står lika. Oh! Nej! Fan! In the building. Alltid choke. Det är ja, enkelt. Det står lika, det var det. Det är lugnt. Det är lugnt. Make ja, när ni märkte att vi har tagit två slags och ni har tagit en. Gör det spännande. Det är jag, kolla nu. Oh. Zero to death. Och så sidan B. Zero to death. Sida B. Nej. Sida B, rudbarken, den kommer. Oh. Det är lugnt i liv. Oh. De behöver att du SDR. Oh. Jag behöver verkligen det. Nice! Oh! Vev vill lugnt, jag se. Det är lugnt. Oh. Fan vad bra. Man är på 61%. Oh! Oj. Det där var next level av Dileva. Han är lite för smart för alla i ert lag. Dileva? Ja. Han som är double laser typ 20 gånger rad. Oj, nej. Nej, va? Det är lugnt. Det är lugnt. Reverse. Det är lugnt, Eleva. Jävlar. Bara du tar det här, Ligg. Ett slag till i Norrland. Bara du tar det här så tar du 60 socks till sen. Vänta tills han sidbe bara. Det blir ingen sidbe. Fint. Kolla, sidbe nu, här och nu. Nej, kolla nu, bara. Friendly hug. Så, ja. Ja, exakt. Och sen bara en till downer eller backer. Så, ja. Who do you got? Du gjorde ändå jävligt bra. Tre socks av deras best player. Vi leder bara med ett nu, eller? Ja. Skicka in någon där, noobs. Sätt dem nu. Du, Snow, jag... Men det blir 13. Vänta, hur många socks har vi nu? Vi har förlorat... Ni har förlorat 7. Ja, men då blir det. Och ni har förlorat. Ja. Det lever. Oh, det är en stock kvar. Det lever Slayer. Det är en stock kvar. Jag tror jag ska ta hem till Jönköping, boys. Du ska dra nu. Ja, jag tror jag måste göra om jag ska hinna förbereda mig. Ja, du vill inte se när ditt lag förlorar, jag förstår dig. Det är bara. Det går ju på bilen och han vet att vi klarar det här utan honom. Alltså kolla, jag har gjort mitt nu. Han har lämnat ja. Det vad du har gjort är helt. Det är inte så vårt lag tänker. Det är inte så vårt lag tänker. Vi tänker for the better of the team. Vi tänker på laget. Lucky. Jaget you got this. Laget. Inte jag har gjort mitt. You got this, Lucky. Let's go, Deloive. Det är klart att alla i laget är svaga så måste alltså, ni ta varandra. Men då var Suicida typ det första han gör. Oh. Precis som förra matchen. Oh. Precis. Oh, bra. Spitting the facts. Deleva. Oh, Götta inte din bana, det är lugnt. Dileva story. Man kan nästa på den här banan också, Dileva. Vill du att din crew förlorar eller att din vän segrar? Alltså, yeah. Sharp bot with the facts. Han har. Okej, 3, 2, 1, kör! Kom igen, Dileva. Free him up. Oh! Fan, sjuk! Free him up, boy. Det är nog ett C-cruise alltså. Oh! Jag har inte glömt. Oh, så jävla bra! Behöver inte ens rudmarken. Oh! Det är det första stocket. Okej, okay, första stocket tillbaks. Du kommer tillbaks. Det är det första stocket. Ja. Tre till bara. Eller ja, tre till i denna matchen. Ha det bra, kul att du kom. See you next time. Hopefully. Crouch can't. Crouch? What? Woo! He's moving and grooving. Oj. Bra, du kom tillbaks. Ah, han hade en gråt. Weak it from a weak man. Oj. Randall. Nej, oh! Okej, okay, nice. Okay. Bait. Big bait. Du har det. Big bait. Master baiter. Det är lugnt, Lucky. Du har det. Tror du han skulle ramla ner? Jävlar alltså. Ja, det kan inte. Nice, let's go. And recovery. Nej. Oj, det lever lasrarna. Så ja. Han loar honom just nu. Smashes in neutral. Okej, ett stock. Du har det, du har det. Det lever, nu leder vi med 45 stock. Ska vi ta fyra till.
Death smash! Oh! Nice! Reads? Nice! Nice. Bra jobbat, Lucky. Okej, okay, Snow. Ser du, innan SDN var bara för att bilda upp det. Vad tänker de nu när de skickar in Snow? Vad tänkte de där? Åh, fyra stocks till! Kan de fixa? Fyra stocks till! Nu har bara Snow dig kvar. Ja, de har åtta stocks och vi har tryckt. Freed up! Ska jag köra Foxen? Okej, säg så. Du måste. Ni med. Vad tror du kommer hända när du möter mig i Foxen? Alltså, vad händer? Så, vi har lite erotiska viskningar på stream. Yep. Oh, Dreamland! Som att vad tänkte han där? Det lever land. Nima, ja. Jag ville bumpa. Och han bara, nej, jag vill inte bumpa på dig. Oh my god. Men han försöker, nej, don't let him get to you, boy. Fuck him up. Okay. Vänta okay. På vinden. Alltså. 3, 2, 1, kör. Kom igen, Deliv. Du slår Samus varje dag i veckan. Oj. Moving and grooving. Oh, ass nice. Okej, okay, nice. Ja, bra. Så många grabs. Kom igen, Dileva, där har du. Du tar minst 3. You got this, no? Nice. Oh, nice. Nice, okej. Okay. Okej, okay, du lever. Det hinner fortfarande med Edge Garden. Recover logs. Oh! Oh, tänk på att lasra när han är ute. Nej, han kommer säga det. Nej, vad är det för coaching? Det är ett cruise nu. Band. Kolla. Where you at? Where you at? Det är bra. Det är lugnt. Dileva slaps. Dileva kan inte stå utan coaching. Dileva slaps. Det är bra. Dileva slaps. Madonna. Disrespecta mig, Madonna. Vi kommer få se fler sådana Dileva slaps, alltså. Så, jag lamear ut han. Han kan inte lamea ut Snow. Snow är lame master. Oh, han får inte ut något. Oh! Han får inte ut något. Oh, okej. Okay. Lugnt. Nej. Nej. Shit. Det var det inte. He's shook. Nej. Oh! Nej, men vad fan. Snow, ta det. Tänk där bara. Att vi fortfarande bra, måste vinna. Det är bra att du tagit många stocks, men du kan ju så fel. En till har du. Nej, han har fler. Oh, minst en till har du. Okej. Okay. Veva. Oh, lugnt. Asnyggt. Attacken suger. Och så det lever lasrar. Oh, så ägt det lever. Vi lever fortfarande stort. Jag säger bara, Yoshi är sämst i den här matchupen. Men vi har ju Luigi, han suger mot Luigi. Eller Luigi. Han suger mot Luigi. Eller Luigi är bra mot Samus. Vi löser det, han tar det. Ta det sen. Okej, okay. Ja, det kör vi. Han är cast. Det var vår hidden boss. Det var en hidden boss. Kan du inte ta den? Vad heter han? Alex Färnet. Alex Färnet. Så, du har det här. Inte Färnet, inte som Färnet, shotten. Fan vad äcklig. Ja, exakt. Jag har en kompis som alltid tar en öl och en Färnet. Hatar Färnet. Varje gång jag sitter på Kings eller något, en öl och en Färnet. Skulle uppsäga att de rullar ner mobilen Grape så att alla kan se. Det här är inte din crew battle, det är Alex crew battle. Sitter här och tror att du är något. Vi skickar in våran hidden boss, Alex Färnet. Han kommer sopa mattan med Snow för Snow suger mot Weege. Alltså. Oh, han går stadium. Fan, han är en legend. SD är ditt ruttna stock. Och sen... neutral start. 3, 2, 1, kör! Let's go, Alex! Låt honom inte charge, bara dabba honom. Det är lugnt, jag såg att du hade han i pools. Du har han nu också. Han hade inte honom i pools. Jo då. Gjorde han. Oj. Vann han? Nej, jag trodde, jag visste att han var i min pool, fast jag glömde bort att Snow också. Så, ja. Kolla, det här är easy. Ja. Weegers. Luigi. För den här matchen kan ju fan inte vara bra för Luigi. Eller? Nej, men Snow är dålig på det. Nej, du lever. Du lever. Nej, det är lugnt. Du hinner gå till honom.
Han kan inte recovera, han kan inte recovera. Ja, det är bra, det är bra. Det var bra tänkt. Oj, oj, oj. Alltså, han har mött en del Luigi, typ Samusens med. Han är? Ja, han har the experience. Det är därför han fuckar honom. Nej, han har bara kompis. Det märks, det märks. Schysst. Så ja. Vilken hopp! Han bara... Okej, okej. Han lever på att han är en skitkaraktär. Det är lugnt, så ja. Ja, oh, nice. Ja, försök crunch kontrollera då. Oj, oj, oj. One strong hit. Oj, oh. Den är strong. Men varför betalar inte TCS? Jag ska. Oh, han bara spinnade in den. Så! Oh! Den var bra, kom igen! Easy. Lugnt, Snow, du har det. Snow. Ingen fara. Oj! Oh, jävlar, det var snyggt. Det var snyggt. Nice. Oj! Oh! Get fucked! Oof. Bara ladda charge shot. Nice. Det är okej, okay, det är okej. Okay. Oh, get fucked. Oh, get perfect spacing. Perfect. Det är lugnt, det är lugnt. F-smash. No sweat, alltså. Taunt. Vi leder fortfarande med jävligt mycket. Jag kommer spränga i all. Han tror han är big boy, men... Snow tror att han kommer carrya sen. Han är tiny boy. Så ja. En till har du, två till har du. Du har han. Ah, kom igen, kom igen. En stock till, Snow, en stock till. Kom igen, Alex. Vad plockar honom, Snow? Tryck till han. Fan vad sömmer sig äcklig jävla. Ja, det är med. Även fast nu är min crew. Tryck till han bara. Oh. Perfect. Land. Perfect spacing. Stop, drop and roll. Hitboxes. Så ja. Alltså. Ska jag bara stå där? Ja, Snow alltså. Skitbana. Skitkaraktär. Snow, kommer jag gå igenom banan då? Snow kan lite sånt. Kan inte sådana coola grejer. Nej. Snow, du har honom. Bara gå. Snow. Snow. Alltså. Här ser vi ett prime example of Snow making a fool out of himself. Okej, ja. Easy. Baited. Nu har han ingen charge shot längre. Idiot. Du har det. Så, ja. Let's go, kom igen. Fuck. Snow, bara ta stocken. You got this. Plocka honom, Snow. Ser du, missiler. Kan inte göra något. Vilken... vilken bamboozle alltså. Han tar det till, han tar det till. Ja. Oh, det är så, oh. No question alltså. Tack Sharp för att du räknar Maloners. Tack Vass. Sharpbot. Han kan inget annat än att skjuta missiler. Oh. Ja. Ah, det är bra, det är bra. Bra jobbat. Det är bra. Samus, du vill inte spela mot Samus eller? Nej. Ja, kanske. Samus är väl lugnt. Ett stock. Eller två. Två. Ja. Du löser två. Kör. Let's do it. Kör. Let's do it. We're sending out Yashi. Yashi. Men det, det borde väl vara sex stock så fall på honom. Han har sex och vi har åtta. Har vi åtta? Han har inte sex, han har... Han har vi sex stock. Vi har sex stock. De har sex stock så vi har åtta, för det är vi två kvar. Ja, okej. Sånt, sånt. I remember now. Har de sex? Ja. Jag behöver kontroll. Gärna en bra. Typ innan sju. Nej, jag köper inte kontroll. Okej. Josef. Ja, det är Josef. Let's go, Juicy. Let's go, Andreas. Gimmer Andreas. Ja, den legendariska Gimmer Andreas. Lima, Lima. Andreas. Andreas största problem var dashbacks och shieldrops. Och nu spelar vi på UCF. Den mest buffade personen. Den mest buffade personen i UCF. Han är i det här rummet. Alldeles för buffad. Har du sett shieldrop och seal? Ja, jag tror inte att Snow kan sånt om man ska vara sånt. Snow kan knappt göra vanliga musik. Det här är bara lite... Vi kör shieldrop short shot. Ja, du har inte spelat det. Ja, just det. Andreas har inte spelat på hela dagen heller. Men det behövs inte mot Snow. Oj. Han går fan Andreas story alltså. Snow charge shot alltså. Vad gör du? Snow. Nej. Nej, de får ändå börja om. Ja. Ja, så timern, det är för sent, men ja.
Ser du Andreas movement eller? Ja, Andreas är fan Yoshi. Alla älskar Yoshi. Nej, han är... Alla älskar Yoshi och alla älskar Yoshi Andreas Yoshi. Alla älskar att kolla på Yoshi. Yoshi Andreas Yoshi. Det här är första gången jag kör mot någon annan. Yoshis ägg fuckar Samus helt så, och Andreas har legendary eggs. Eggs. Eller så du har ingen ball då? Nej, du kan bara köra. Spela Yoshis Andreas. Nej, låt han gå dit, han känns. Han vill spela Yoshis. Då borde du inte säga det. Let's go! Hey! Snow! Vad fan gör du? SDA3 stocks. SDA3 stocks. Sorry man. SDA3 stocks nu. Big idiot. Jag kommer inte förlora ett socker, det spelar ingen roll. Okej. 3, 2, vänta. 3, 2, 1, kör! Yoshi Andreas. Oh my god! Det var amazing! Yo! Wow! Yoshi Andreas har sprängt jerk, så Snow borde inte vara något större problem. Jag har fan inte sprängt jerk. Jo då. Snow leder, vad fan ska Yoshi Andreas göra? Vad ska han göra? Ser du det här? Kör du något? Yoshi är en mid tier. Samus är rätt mitt. Samus är... TBH är rätt mitt. Var på gränsen här, var ni? Nej. Wow. High och mitt tur typ. Wow. Snow. Suger. Åh. Oh. Wow. Nice. Ooh. So fast at a shield. Jump. Det är lugnt, det är lugnt. Han bara kollar på honom. Inte ens rädd alltså. Ni är så jävla nervös, kolla på honom. Kom in Andreas. Kolla på honom. Kom in Andreas. Ni är så jävla nervös. Det är lugnt. Han kommer inte slå Nima en till. Har faith. Ät inte ut. Så ja! Ät inte upp snusbruken, Nima. Oh! Yashi! One of the best taunts in the game. Sharp streama kebabmatcherna. De ska få big priority. För jag har aldrig sett en live in action. Kolla, han äger honom. Herregud. I don't know, alltså. Oh my god, that parry. Andreas blir förstörd. Men Andreas. Oh! Vad är projectiles? Vad är projectiles? Nej! Fuck, han gör det. Okej, alltså, det är okej. Vi behövde inte saker ändå. Ja. Vad bra. Hej, man då. Bad. Ska till skolan. Så skit. Så, nej! One, two. Good old one, two. Year old one, two. Oh. Så ja. There's no such thing as hitstun. Oh. Jag är inget du. Oh. Gött. Det är bra. Okej, kan någon fixa? Det är bra spelat. Du sitter i den här när man gör. Okej, kolla. Man klickar på den här. Man drar ner fraud stocken. Och sen två på oss. Ja. Två på dem. Let's go, Yoshi. Let's go, Yoshi. Yoshi Andrews. Jag vet så tog inte Bullshammers 7 stocks, jag sitter där och snackar skit. Han har redan gått hem. Han gjorde sitt jobb. Han lämnar det, han vet att det är över. Nej, för vi har 2 hela Yoshi Andreas stocks. Det är lika mycket som 12 snow stocks typ. Så det var lika mycket som en snow stock så om du såg matchen. Det är, jag vet inte om du kollade på no samma problem. Match som jag. Nej, vad fan, jag tog 2 stocks. Du tog en? Två. Oj. Oh, Mjode King in the chat, the legendary Mjode. Jag värmer upp mina kramar då. Wow. Mjödkungen var bra idag. Mjödkungen är fan homie. Mm, han är legend. Oh, Mjödkungen! Oh! Let's go! Mjode, jag respekterar det faktiskt. Mjödkungen var en hemlig skitmedlem. Den respekterar jag. Man måste älska Mjode. 2 SDs! Det är han bara värmde upp ett ägg där. Let's go, Andreas! Oh. Let's go, Gabriel! Okej. 3, 2, 1, kör! Grape tror att han räknar ner.
Vem tror att han är? Han är idiot. Oh! Erkan! Let's go! Han leker med honom. Vad är det? Nice up smash. Questionable nurse. Så ja. Oh, lite nervös wave dash. Oh. Allt där är ganska nervöst om året. Fuck. Oh, let's go. Jävla skitkaraktär. Bra bana, okay. Bra gubbe. Det är garanterat en tisse det där. Check the replay IMO. He's a lamer. Det är klart, förlorar ni skiljer ni på att ni spelar dåliga mid-tiers. Jag har inte sagt något. Ja, jag har inte sagt något överhuvudtaget. Så ja. Så ja. Oh! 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 Andreas! Get fucked! Oh my god! What the fuck? Sick as Yoshi! Let's go! Det är lugnt, Grape! Du har det! Yoshi Andrew! Bästa Yoshi i serien! Vi suger! Oh! Nice. The big downer. Oh, Nima Lancer. Nima Lancer 2. Så vi är ju 3. Ja. Kom igen, Yoshi Andreas. Oh, han vevar. Så ja. Oh. Fuck. Vevar en get up attack. Oh, han har det här nu. Oh my god. Oh, kom igen Grape, du har den. Oh, den Barry! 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 Oh, han hade den. Han ridade den. Han ridade hans dåliga recovery. Oh, den Barry. Det är lugnt. Ah! Kul! Let's go! Han skulle gjort det lättare för sin boy. Det var bra, det var bra. Tre strokes. Det var då slutet på den här crew-battlen. Bra försök, andra laget. Fast, alltså... Ja. Någon med... Oj, det är all down to this. Det är all down to Grape and Isian. Wow. Åh! Oh! Det är bra att det slutar med Team Captain Fight Club. det är nice faktiskt. Who's who? Jag ser faktiskt ingen skillnad på dem längre. Den är nästan lite äldre. Ja, i och för sig, det finns ju en extrem åldersskillnad. Jävlar. Förra SPS. Grape tiltas inte lika mycket av commentary, så att det är nästan oh, fuck, det är bra att man ska vara. Fuck. De är röd och grön. De är brun och brun. Ja, vänta, fan. Men daff. Oh, whatever. Det är Grape är mjöd, så det är okej. Okay. Ja, de spelar. Ja. Nej, de spelar inte. Varför spelar ni inte? Eller vi ser att ni spelar, alltså. Ut som spel för mig. Men det är sant, det är ju över, så... Alltså... Grape shines! Ja, fast de spelar inte just nu. Kom igen, Nima! Isian visar upp sina oerhörda skills i att... Tappa tvålen. Oh. Nej. Du har det. Kom igen Nima, let's go. 3, 2, 1. Kör! Det här är free Grape. 3 stocks är för mycket. SD en gång till för good measure. Det är lugnt, Grape, du behöver inte. Nima rör. Ja, nej, Nima grön. Nima kör alltid grön när de spelar mot honom.
Nice, nice, nice. Oh, den får det. Let's go. Every song a percent fit. Giving game. Oh! Spelar ingen roll om det är en plattform i vägen. Grip får alltid approvas här. Alltså, en av de här kom fyra i turen och en vann turen. Och det märks så tydligt vem som är vem. Ja, oh, nice, nice. Hur kan man vara team Isjan? Let's go, Vigge. Oh, men det är sant. Man visste från början att Isjans lag skulle förlora. Det är okej, okay, det är okej, okay. Kom igen! Jag har tillräckligt mycket procent. Åh! Åh, snyggt! Oh, let's go, yes! Nima! Kom igen, du har det! Det är lugnt, grape! Var kötta! Åh! Nima! Oh. Yo! Yo! Oh. Nima! Yeah. Let's go! Yo! Boys! Okay. Boys! Jag var inte Karin den dagen. This is a sad day for Smash GBG. Get the fuck, boys! Ripp det där. Ja, oh. Vad blir det nu? Det blir celebration stream. Jag tycker vi bara kör. Vilka är det som ska celebrate? Ni hade ju bara en bra spelare på ett lag. Vi kör. Oh. Vi har kört friendlies. Ah, så. Jag är fett på friendlies. Alla i vårt lag contributor faktiskt. Faktiskt. Alla gjorde sitt jobb. Du gjorde ju bara det för att du fick tips från Isjan. Alla gjorde sitt jobb. Alla.